Hej och välkomna ska det vara till ett sprillans nytt Subnautica-avsnitt här på min kanal. Gott om folk. Kom, jag har inte skannat er tror jag. Kom. Hej, okej. Jag fryser. Då får vi ställa oss bredvid den här, värma upp oss lite. Jag har ju gjort lite saker off-cam som jag brukar göra. Som ni ser här så har jag gjort lite hydraulic fluid som vi ska sätta in i den här bron. Och sen har jag gjort en parallell processing unit och den här test override module som vi ska sätta in i Delta Station senare. Men var sak... Nu ska vi se här. Gud hjälp mig att jag aldrig får scanna den rackaren. Men var sak tar sin tid, eller vad brukar man säga? Hej! Jag fick en achievement för det där. Okej, nu då. Utvidga. Oh! Gott folk! Nu händer det! Nu fryser jag igen också. Jag hoppas det finns en sån här utblås på andra sidan. Ja, men det finns det faktiskt. Vad hände där? Vad fick jag där? Jag fick vatten, va? Ja. Ge mig lite värme. Jag fryser. Ja. Of what? I recall ravenous creatures tunneling beneath the ice. Ja. Tro mig, vi ska undersöka. Vi ska undersöka vad som finns på den här sidan. Vi skulle ju i och för sig kunna ta med oss våran... Det var kanske dumt. Det var dumt. Varför tog vi inte med oss våran... våran sån stora robot? Ska vi göra det, gott folk? Ska vi gå tillbaka och hämta roboten? Det här känns lite... Lite scaredy pants faktiskt för att göra detta helt själv utan våran robot med oss. Jag sticker och hämtar våran prawn suit och så är vi alldeles strax tillbaks. Så där som gott folk, då är vi tillbaks. Men vad är det här? What even is this kind of robotic thing? Kan jag scanna den här montro? Nej, kan jag inte. Okej. Sätter vi oss i prawn suiten och gittar. Frågan är ju vad vi kommer hitta här inne. Vi måste dock vara försiktiga. Det hörde vi på Allan. Allan! Rymdvarelsen Allan. Ja. Yeah. We have to be careful. Because Allan told us. Vad är det där för någonting? Nej men gud hjälp mig. Vad är det här för några goda saker? Aj, hur kunde jag ta... Hur kunde jag ens ta... Skada där. Där är en PDA. Nice. En PDA till. Thumper batteries. Okej. Hey! Thumper! New blueprint synthesized. Oh, nice. Ah! Goddammit. Thumper vill lära oss någonting nytt, gott folk. Gott om folk om Thumper. Undrar vad det är för någonting. Kan vi se det kanske? Fotohanterare. Ursäkta. Var det där ett sånt där monster eller? Ja, vi får vara lite försiktiga här uppenbarligen. Databank, ritningar, habitatschusan, nej, fordon, snow, fox, research. Vart är ritningar över Thumper Pumper då? Här, utrustning. Cold suit. Varför fick vi ingen ritning över Thumper? Kan man gå ner här med den här eller? Vi testar. Titan. Okej. Okay. Silvermalm. Det var tråkigt. Tänk om jag sitter fast här nu. Mm. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Kunde varit så. Hur mycket har jag i min förvaring här? Ingenting. Det är ju jävla bra alltså. För då kan vi bara dumpa av oss. Silvermalm är ju tråkigt. Det här är ju riktigt tråkigt att plocka med sig. Titan är ju inte så jätteroligt heller, to be honest. Snö ska vi inte ens prata om. Jaha, så då var det bara en Thumper som jag lärde mig utan att egentligen veta vad det är för någonting. Fan vad irriterande. Kan vi inte bara... Vi måste se det tror jag. Vi måste... Gå in och kolla. Ritningar. Ska vi se här. Thumper.
Den borde ju vara här någonstans. Den såg... Där. Thump things. Vi har alla de här sakerna i våran båt. Så vi skulle kunna göra de här grejerna faktiskt. Thumper. Ja! Undrar om den är en sån som slår i marken eller? Ska vi gissa på att den är en sån som... lockar fram det där odjuret, kanske. Känns som en typisk sån sak. Här har vi missat lite godsaker. Kan jag sluta ta skada för att jag hoppar ut? Det hade varit nice. Nu kommer den! Där var den, ja. Vi behöver mat och vi behöver dryck. Tackar. Och så ska man inte göra. Vi behöver mat och vi behöver dryck. Så. Går vi vidare. Gud! Han får passa sig så man inte blir spetsad av den här rackaren. Ah, jag hittar faktiskt inget roligt här nere. Jag tror vi får hoppa upp igen. Ho! Ah-ho-ho! Hjälp! Hjälp! Hjälp, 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 hjälp. Jag går upp, jag går upp, jag går upp. Jag går upp, jag går upp, jag går upp. Åh, jävlar. Så, uppe. Holy shit, lords. Vänta nu, vart tog jag vägen här borta? Det här ovädret dock, det hjälper ju inte riktigt till nu kan jag säga. Här har vi någonting. Jag har ju fått lära mig en sak nu, gott folk. Att de här små hålen här... Det är där man droppar ut sin pingvin. Vart är min pingvin? Där. Så. Och sen tar man sin lilla sån rackare. Sån här. Och sen kör man sin lilla pingvin. Ja. Jajamän. Här har vi den. Och i pingvinen så har vi typ en... en litet... inventory med 4 platser. Finns det någonting mer roligt här inne? Jajamän, kolla vet du. 2 stycken kuber. That's about it dock. Ingenting annat. Nej. Inte som jag kan se i alla fall. Ska vi ta med oss en liten... Nej, vad behöver vi kvarts till? Ingenting just nu. Här står jag. Kolla. Så här ser jag ut ifall ni undrar. Ifall ni någonsin har undrat. This is me. This is me. Exit to hold. Sådär. Och sen kan man öppna förvaringen. Och så tar man ut dem där. Och sen kan man plocka upp sin lilla sån rackare. Och sen kan man hoppa upp i sin lilla maskin igen. Nice. Hey, aliens! Aliens! Alien! Hallå eller? Kan man... Nej, du driver! Man kan borra! Wow! Kan vi ens borra med den här? Jajamän! Vad var poängen att skicka in pingvinen och hämta 2 stycken jonkuber när vi kommer få hela inventoriet med kuber nu? Åh, herregud. Så det är gott om folk, om vi plockat upp alla jonkuber, men frågan är, finns det någonting mer här? Vad är allting alltså? Alltså inte så, men jag menar, det hade varit roligt ifall vi kunde hitta lite. Jesus! Hallå du. Så himla arg. Så himla arg du är! Architect artifact. Ja. Växthus. Ja, det är dåligt med växter. Nu kan jag meddela. Det är inte en växt här inne. My god. Det är ändå roligt att man hittar nya saker hela tiden. Växthus. Okej. Fortsätter vi neråt då, eller? Aj, kolla här vet du. Här har jag definitivt inte varit.
Nu snackar vi! Nu snackar vi! Herregud, vad stort det var på andra sidan här. Andra sidan bron. Det kändes som att jag... Det kändes som att jag aldrig skulle hitta någonstans. Sätt i jonkub. Ja, vilken jävla flyt att vi hade en med oss då. Eller vänta, man kanske bara kan klicka. Ja. Oh! Vänta lite nu! Är det här en portal? Är det här en portal? Då är frågan... Vi ska bara kolla vad som finns här inne. Då är ju frågan... Vad finns på andra sidan? Vad är det här för några godsaker då? Battle... First aid... Water purification tablets. Nej! Jävla rädd jag blev. Very afraid. Yes, indeed. Tackar. Wow. Wow, hur tjockt är mitt inventory nu? Fullt av saker. Vi kan ta en sån också. Jag kommer inte få plats med allting här. Näring, vi tar den. Because why not? Näring, vi kan äta näring. Så. First aid, jag behöver inte fler first aid nu. Okej, jag tar den utfallat. Finns det inget annat vettigt här? Det var en CD-skiva antagligen. Jag tror att... Ja, precis. Exakt. Jag tror att det här var ett ställe man kunde komma upp till portalen från The Water... The Water. Det här är ju väldigt intressant att veta vilken ingång det här är. Jag ska inte ens försöka med att ta mig ut där nu. Puh, nähe. Ska vi hoppa in i portalen och se vart vi hamnar, gott folk? Jag tänker att om man öppnar en portal här så måste den ju öppnas på någon annan sida och annan ställe också. Men egentligen då borde vi inte ta med oss en jonkub utifall att den portalen på andra sidan är broken. Att den liksom stängs av eller så. To be honest, jag ska inte vara sån, men jag tror vi gör så. Det säkra före det osäkra faktiskt. Vi sticker tillbaka och hämtar en jonkub. Jag var faktiskt inte bara jonkuben jag fick med mig, gott folk. Jag fick med mig hela prawnsuiten. Men vi måste fixa den här nu för jag blir attackerad på vägen in här. Får reparera den här nu. Både bära eller brista. Eller vad säger man? Både bära eller brista. Tänk om du inte ens är en portal. Tänk om jag kommer ut i rymden nu. Jalla! Vad är det här för töntig portal? Vart är jag ens? Vad är det där för någonting? Vänta nu, här har jag ju varit. Ja men vänta nu, här har jag ju varit. I know this place. This place I know, eller? Jo, för här är ju... Ja! Exakt. Men frågan är då... Vänta nu, här kom jag ju inte in! Just det, ja! Det var därför jag tog med mig den här. Kolla här nu, gott folk. Begone. Kolla här nu. Begone. Kolla här nu. Hur... Så ja. Nähe. Varför? Den väger lite mycket den här. Kan jag verkligen inte... Kom igen då! Vilken jobb jävel. Hur... man är tvungen att dra den. Ja, okej. Bättre än inget. Åh, herregud! The motherload of lådor. Ja! Nej, mitt förråd är fullt! First aid.
Batteri. Det här är saker jag inte behöver. Verkligen inte behöver. Mat. Den skulle jag... Nej. Vad är det här? Fibernät. Det här är ju saker som jag verkligen inte behöver nu dock. Var det någonting vettigt här inne? Ja, just det. De där, ja. De är vettiga. Vi äter de här. Vi kan dricka den där, använda den och så äter vi de där. Så jävla waste. Men de här är sjukt viktiga. Okej. Varför kan jag inte få tag på den där? Ah, så. De är lite mer sällsynta, Tobianus. Jaha, roligt, kul ändå. Men vad den här portalen, vad, why though? Vad har den lärt oss nu? Vad händer ifall vi går in igen? Kommer vi tillbaka till samma ställe då, eller? Ja, vänta nu. Det här är ju inte... Ja, vi skulle i och för sig, nu när vi ändå är här, kunna plocka upp... Lite störande dock, att jag inte kan... Kan vi ta bort den här? Nej, inte den. Den. Att jag inte kan lära mig den här trucken, det hade varit nice. Jag vill lära mig den här trucken. Det var någon som sa att jag missade att scanna någonting inne i det här rummet sist gång. Vi måste ta oss en kik. Eller scanna. Oh! En affisch! Ja, det var en karta, ja. Det var en karta här. Vänta nu. Sa inte jag precis, det hade varit nice. Det hade varit nice. Att ha en karta. Fast det där var ju en karta över fel område dock. Det där var ju en karta över detta området. Målning, snygg målning, den vill jag ha. Släpp ut mig. Tack, please. Very much, yes. Vad är det här för något? Ja, just det. Det var det här stället, ja. Här. I have already been here, yes. I have already been here, yes. Varför stängde jag efter mig när jag gick ut? Det är en bra fråga. Ja, där är GG. Då går vi ut härifrån igen. Det var ingenting vettigt som jag hade missat här. Alien shit. Vad är det för någonting? Alien shit. Har jag hittat mer saker som inte har... Vänta nu, har vi inte varit där? Nej, det kanske vi inte har varit. Jag har kanske hittat mer saker som vi inte har upptäckt än. Alan Bälan, du får gärna prata med mig. Vad länge sedan du pratade med mig nu. Vi har hittat massa alien stuff här och du har inte sagt ett ord. What the fuck, man? Men gott om folk om. Vi tar och sticker till Delta Station. Så ses vi när vi är där då. Eller vad är det här? Jag har varit här. Ja, här har jag varit. Som sagt, vi sticker till Delta Station, gott folk. Så ses vi där. Gott folk, det är lite beklagligt att säga detta. Men den sista halvan, den sista 40 minuterna utav den här videon har jag... Någon anledning så har OBS, alltså inspelningsprogrammet, ballat ur totalt och inte fått med ljudet ifrån spelet, men det har fått med ljudet ifrån mikrofonen, vilket är helt absurt. Det här händer typ aldrig längre, men idag lyckas jag få till det. Sista delen här har jag klippt ner typ, jag har klippt ner den extremt hårt bara för att få med progressen i spelet, för jag vill inte ta bort det för det är så mycket som händer. Så jag har klippt ner det jättehårt och sen har jag lagt på ett bakgrundsmusik från Subnautica och sen har jag, ja, ni får se hur det ser ut helt enkelt. Men anledningen till att det inte är något plask i vattnet eller att man inte hör dem prata eller sådana saker, det är för att ljudet kommer inte med från spelet. Men jag hoppas att det funkar ändå, för jag vill inte klippa bort det helt, för då fattar man ingenting ifall man har följt serien. Jag hoppas att det duger. Nu kör vi. Vi är tillbaka på Delta Station nu i alla fall. Och jag kan väl medge att det tog lite lång tid kanske att utforska den där på andra sidan bron där borta. Det tog lite lång tid indeed. Men nu är vi här. Kolla här, vet du. Nu då. Nu back to the terminal. Okej. Enter test mode. Test mode. Active broadcasting, all clear. Ja. Det är lite kallt här dock. Gick den igång, tror jag. Ja. Nej, aha, det till och med så. Vi stängde av skiten. Ska vi tillbaka till piloten nu då? Jag för mig att det var piloten som sa... Ja, kolla, du vet. I have a present for you. Ja, nice! Ska vi... Här var nere, det var alien shit, ja.
Ska vi sticka dit då? Vad sa hon? 1 kilometer east. Vad blir det? Det blir O på kompassen, va? Ja. Det här känns rätt. Här är en väg upp. Här är en väg upp. Det här, kolla vet du. Titt på den där rackaren. Titt på den här. Det ser inte ut som... Det här ser mer alien-liknande ut. Det var ju inte alls rätt ju. Det här är ju alien-teknologi. Jävla fails alltså. Det är en satellit. En alien-satellit. Det här var inte det du skulle... Jaha, okej. Okay. Havs... Havstrucksteleportering! Annars något folk. Jag låste precis upp havstrucksteleporteringsmodul. Kan jag äta den här? Jag kunde faktiskt. Kan det vara där uppe då? Kan det vara... Gud, nu ser vi inte ens den. Men... Här, kolla greenhouse. Nu snackar vi. Jajemula. Är det hennes greenhouse då? Ja. Det är det kanske. Jag hoppas det. Men vänta. Innebär det att... De här plant... Jag slängde ju en sån i munnen på han. Åh gud, den här var en invändig växtbädd. Det har inte vi. Jag slängde ju en sån här i munnen på han. Betyder det att jag kan... Utsökt för vissa. Innebär det att jag kan... Vad heter det? Tämja såna djur. Kanske vi ska ta och kika in den här alien shit som jag har markerat här också. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Här gott folk. Här. Vad är det här? Det här är nytt va? Det här har vi inte sett förut. Men vänta nu, det här är inte alls det som jag markerade ut. Alien shit, vart är det någonstans då? Alien... Vart är ens min markör nu? Jag ser det inte. Vulkan... Alien shit, 234 meter åt det hållet. Det här är ju nog... Det här är ju nog helt annat. Vad är det här ens? Fossil excavator. Vi får ta den här med oss. Just det var det här jag hittade som jag hade noll aning om vad det var. Kan vi plocka upp den här? Vad är ens det här? Marine Life Analyzer. Alltså, du vet... Jag skulle vilja kunna använda alla de här sakerna som vi hittar. Det hade varit nice att kunna bygga de här grejerna. Eller använda dem på något sätt, kan jag tycka. Jag skulle gissa på att den tiden kommer. Men nu, gott folk! Nu kan vi nästan tacka för idag och... säga att vi har gjort det mesta on-cam. Nu ska jag ta och göra massa saker off-cam. Bland annat så ska jag ju ta och kika in den här teleporten till havstrucken och tether, eller vad det stod att jag hade låst upp. Sen ska jag också kika in den här snöräven, eller ja, hoverboarden eller vad det nu är. Typ en snowracer av något slag som jag inte hade byggt tills idag. Det ska vi se om vi kan bygga till nästa gång. Så jag ska göra en del saker off-cam. Jag hoppas att ni tyckte om detta avsnittet och jag hoppas att ni tycker om Subnautica. Då ses vi helt sonika imorgon. Ha det bra nu! Hej då!